Allerede i det 20. minutt, David Nath sender stjernen I føringen I denne femte semifinalematchen. Fem sekunder før periodeslutt utligner Jussi Antiraimari for gjestene. 34 sekunder I annen periode. Jonas Gabrielsen med en drage fra Blue Line, 2-1 til stjernen. Tycker jag vi sliter resten av matchen, men ändå så spelar vi stabilt bakåt då, så att det var skönt att se 2-1 pucken gå I. Stjernen sikrer siste periode som blir målløs. Stjernen kan avgjøre allerede på fredag. Ja, vi ser ju, vi har ju fyra femmer att gå på hela tiden, så att vi har ju krafter I alla fall till varje match då, även om vi inte såg så ut idag, men det känns bra I alla fall att vara härlig go I truppen.